Välkomna tillbaka till Talar och skägget. Idag gästas vi återigen av Henrik Hax Alexandersson. Henrik är frilansjournalist, bloggare och har tidigare jobbat för Piratpartiet i Europaparlamentet. Henrik håller till i Tyskland och rapporterar om EU och alla hyss de hittar på, men också om tysk och svensk politik. Idag pratar vi om regeringsskiftet i Tyskland och att Tyskland nu kommer legalisera cannabis och vad det kan få för konsekvenser för resten av Europa. Dessutom blir det jämförelse med den svenska regeringen, fadäsna med både tysk och svensk energipolitik och lite sien om det stundade svenska valet. Länkar till Hax blogg och hans projekt 5 juli hittar ni som vanligt i informationen till detta avsnitt. Har ni frågor eller kommentarer så kan ni lämna en kommentar i kommentarsfältet på vilken plattform ni än lyssnar på eller mejla oss på skaggetpodcast@gmail.com. Nu blir det samtal med Hax. Varmt välkomna. Hur står det till förresten? Jo, vi är väl under någon form av halvt undantagstillstånd här i Berlin. Så pass igen? Ja. Eller fortfarande? Ja, igen. Det var ju lugnare under sommaren. Men nu så, ja, det är 2G och 2G plus och 3G och det är en jävla massa regler och bestäms hur många människor folk får umgås med och det är förfärligt. Jag orkar inte hålla ordning på det. Jag sitter här med min dator, förr eller senare blir det vår igen och då dör viruset. Man skulle ju, utan att gå in för mycket detalj, verkar det lite som att ju mer man är ute, ju mindre smitta blir det och att viruset dör i solljus som en vampyr. Och när mycket folk samlas på en plats inomhus så dör viruset inte lika mycket. Det verkar vara en sån där enkel matematik. Men nu är inte jag läkare och jag är inte Dr. Fauci, så jag är inte expert på det här heller. Men det är ju lite skojigt. Jag tittar på siffrorna varje dag och noterar att Sverige, som var så utskällt tidigare, ligger ju väldigt, väldigt lågt. Men det kan ju snart gå över andra sidan. Men här, liksom, här skulle man kunna liksom peka på tyskarna där smittspridningen går som fan, komma med något olämpligt och förbjudet skämt om den överlägsna ariska rasen i norr eller någonting. Så kanske man inte får säga, jag vet inte. Det verkar ju de som hade otroligt stor smittspridning under delta-varianten verkar ha fått ganska låga tal nu. Det är samma med New York. De hade ju, det var ju helt kaos där och nedstängning och folk dog som flugor. Men nu i andra vågen så är det ganska låga tal där jämfört med resten av landet. Och samma sak i Sverige då, jämfört med Norge. I Norge så sjunger det på ordentligt här eftersom folk höll sig undan. Just det. Ja, vi får väl se här om några år om det här håller i sig. Då får man väl flytta till där det är sommar en gång i halvåret. Det borde man nästan göra oavsett faktiskt. Ja, jo, faktiskt. Ja, det är en av mina drömmar. Att jobba så man kan resa till sommaren hela tiden. Men det jag tänkte att vi skulle fråga dig lite om Hax EU. Nu har det varit val i Tyskland. Stora förändringar plötsligt. Ingen mer Merkel. Vad är det som händer? Ja, man ska alltså hålla sig på att sy ihop en regering med socialdemokrater, liberaler och gröningarna. Det verkar som att vissa saker bortser man bara från, energiförsörjning och sånt där. Där kan man nog inte riktigt komma överens ändå. Man säger att man ska fortsätta avveckla kärnkraften, men det verkar vara lite praktiskt svårt. Speciellt nu liksom om Putin och Vitryssland och gud vet vem, liksom alla liksom hotar att vrida till gaskranen. Men i vart fall, de tre partierna har förhandlat och kommit fram till något vansinnigt långt dokument. Och jag har läst den digitala delen. Och det var väl en del bra saker där. Jag ska försöka ta fram den här på. Är det en slags decemberöverenskomst eller är det liksom en mer... Det är mer ett... Decemberöverenskommelsen var ju något annat. Det här är ju mer ett vanligt koalitionsfördrag. Men det här med att Liberalerna är med, det är ju ur min synvinkel med internetfrågorna väldigt bra. Därför att de är ju frihetliga och den gröna gruppen, eller de gröningarna är ju också frihetliga i de här frågorna. De sitter ju i samma partigrupp i Europaparlamentet bland annat. Är de mer frihetliga än svenska Liberalerna alltså? Så det är inte... Det är inte samma situation där då. När jag jobbade i Europaparlamentet så pekade man på svenskarna över axeln och sa att de där är lite konstiga. Och sen så är det väl som så att
att tyska miljöpartiet har väl inte riktigt så formellt tagit steget över till den socialistiska sidan för alltid som svenska miljöpartiet. Jag har i vart fall gått igenom vad de ska göra när det gäller internet. Jag kan rabbla lite snabbt här. Öppen standard ska vara egen för offentliga IT-projekt. Man ska förbättra mobiluppkoppling på tågen och jada, jada, jada. Men sen tänker man även garantera rätten till kryptering. Och det kan ju bli intressant eftersom EU har rakt motsatta planer. Man vill att alla säkerhetsbrister inom IT ska rapporteras in och det ska gälla alla myndigheter, alltså även polis och underrättelsetjänst och sådana som använder sig av detta för att installera spionprogram måste rapportera in kända brister. Man säger nej till generell övervakning och övervakning av privat kommunikation. Man säger nej till ID-krav online. Man vill garantera rätten att vara anonym. Man är för blockkedjeteknologi. Man säger nej till biometrisk massövervakning. Med mera. Lite företagsgrej på slutet där också. Man vill tänker underlätta för startups och småföretag inom IT, bland annat när det gäller finansiering, men framförallt även genom att stimulera delägarskap, jag antar att man menar optioner och sånt då, för anställda IT-företag, och det är väl någonting som Liberalen och FDP har fått in. Men det där ser ju rätt bra ut. Sen kan jag inte svara för andra delar av programmet, mer än att man ska starta grässhoppar också, man ska legalisera hanteringen av cannabis, så det kanske är på tiden. På samma linje som i Nederländerna då, eller vad är tanken där? Ja, så Nederländerna är ju lite... Det är inte legaliserat. Nej, alltså de lever på någon form av undantag, och det är ju alltid lite osäkert hur det går för coffee shopsen i Amsterdam och Holland. Men här ska man alltså, om jag har förstått det hela rätt, legalisera för licensierad försäljning i affärer. Och de affärerna finns ju i princip redan klara eftersom hela stan är full med CBD-butiker som säljer CBD-olja och CBD-plåster och CBD-teer och gud vet vad. Så att infrastrukturen finns i princip där. Så att det kan ju bli intressant. Vad tycker du själv om legalisering av cannabis? Ja, alltså jag tycker ju att i grunden tycker jag att alla droger ska vara legaliserade, och sen så ja, i ett första steg så kan man ju till exempel, om man tittar på ett svenskt perspektiv, avkriminalisera innehav och personligt bruk, därför att det ställer till jävligt mycket skada i allt det här, men det här med att man säljer i affärer, alltså i vanliga affärer, det kommer ju bli intressant, får vi se om det fungerar. Eller vanliga affärer är det inte, det är ju licensierat. Nej, det är alltså bestämt det här. De kommer genomföra det här. Det är inte om utan när som är frågan. Ja, så alltså, Socialdemokraterna har i en medlemsröstning sagt ja till koalitionsfördraget. Liberalerna har precis gjort det, och gräningarna tror jag gör det ikväll eller imorgon eller någon gång. Så att det är koalitionsfördraget. Jag tror även att FDP fick med fri fart på motorvägarna. Tillbaka till dig igen. Ja. Okej, så det är en done deal då, helt enkelt. Ja, den mån man kan liksom kalla ett pladdrigt liksom dokument på hundratals sidor för done deal. Ja, just det. Men det är ambitionen. Och i vart fall Liberalerna har ju levererat förut. Nu får de skolutbildnings- och forskningsminister, tror jag det var. Justitieminister, digitaliseringsminister och finansminister. Och det kan ju bli rätt bra. Förra gången vi hade en liberal tysk justitieminister, det var 2009 när fransmännen ville stänga av fildelar från internet. Och det såg ut att bli så. Vi gjorde motstånd i Europaparlamentet när jag jobbade för Piratpartiet. Och då tillträdde en ny tysk regering med CDU och Liberalerna och en liberal justitieminister. Och då gick den tyska liberala justitieministern in på vår sida i den fighten och hjälpte oss att vinna den. Så att de brukar hamna rätt i de här frågorna. Men sen finns det ju liksom oceaner av frågetecken. Hur fan ska man göra med energin?
Ja. Vad har de för tanke där? För att jag antar att gröningarna vill ju lägga ner allting och bygga vindkraftverk, solpaneler och jag vet inte, hippiebussar. Att allt ska gå på elektrifiering och så vidare. Ett elektrifierat samhälle kräver ju för det första en jävla massa elektricitet. Och saken här är att de lyckas ju inte riktigt avveckla kolet heller. Därför att det är ju liksom, ja, länderna runt omkring vill ju ofta köpa energi av Tyskland. Däribland Sverige emellanåt. Det här med att lägga ner kolet, istället riskerar man ju lägga ner kärnkraften och bli kvar vid kolet. Vilket kanske inte riktigt var meningen, men nej, jag vet inte. Ekvationen går i vart fall inte ihop. Tyskland befinner sig i samma situation som Sverige där elproduktionen kanske måste fyrfaldigas fram till 2040. Och vad jag kan bedöma så har man ingen bra plan för det. Plus att Putin mullrar vid Ukraina. Och har kontrollen över gasledningen där nere. Lukashenko bråkar vid gränsen till Polen och har kranen till den gasledningen. Och Nord Stream 2 vill man väl kanske på det här sättet utöva lite påtryckningar också för att den ska börja leverera. Men den är inte certifierad, den är inte igång. Så här står vi och ser dumma ut. Ja. Allt det där kräver ju att gröningar eller Miljöpartiet i något land skulle ha någon som helst verklighetsförankring. Och det verkar vi faktiskt inte ha. Jag såg någon lokalförening i Sverige som hade twittrat för miljöpartistisk miljöpartiförening någonstans i Norrland om att de var för kärnkraft. Oj, så pass. Ja, men det är väl det enda. Men alltså i Sverige så alltså, nyckeln är ju jag förstår inte riktigt hur sossarna vågar hålla fast vid det här envetna, liksom långsamma avvecklingen av kärnkraften. Jag menar, det är ju jobben. Förr i världen var ju Socialdemokraterna ett parti som liksom framtidsoptimism och utveckling. Och nu har man kompromissat bort allt det där för makten. Makten är viktigare för dem än som du säger, ingen framtid, ingen idé, ingen vision längre, bara makt. Ja, och så skickar man fram någon som den nya energiministern. Vad heter han? Farman Barvan. Så jag har sett honom på media 2 gånger hittills. Det första var i Sveriges Radio Studio 1. Där han fick frågan om vindkraften verkligen är planerbar. Och då svarade han att det är inte svårare att planera byggande av vindkraftverk än av kärnkraftverk. Vilket ju då var ett, antingen förstod han ju överhuvudtaget inte frågan eller också var det ett sätt att medvetet missförstå för att ducka. Och sen så var han ju med i Aktuellt häromdagen där visade det ju sig dessutom att han vill ha vindkraft i hela Sverige utom i Nacka där han har varit kommunalråd och varit mot vindkraft. Det går fort ibland i politiken. Och det är väl dessutom så att han menar ju då, som har sagt länge, att kärnkraften är olönsam på grund av att sossarna har gjort den olönsam med skatter och regleringar. Ja, precis. Som med Bromma flygplats. Att det är liksom... Jo, Anna Dahlberg hade en artikel i Expressen här i dag eller igår eller förrgår. Där hon visar då på att detta är ju ett avtal mellan Socialdemokraterna och Miljöpartiet redan från oktober 2014. Och där man liksom i princip har gett Miljöpartiet rätt att sköta de här frågorna i utbyte mot makten. Så det här är inte bara något som har hänt, utan det här är ju en långsiktig grej. Och hon beskriver då liksom, och det har beskrivits på många andra håll också, hur man har lagt på avgifter och skatter på kärnkraftselen samtidigt som man har subventionerat de alternativa energikällorna. Så att det har inte varit en jämn marknad precis. Plus, och det är viktigt att komma ihåg, kärnkraft fungerar ju som så, eftersom den är liksom jävligt dyr att bygga. Så är de första åren, säg kanske 10 åren eller något sånt där, det är då man betar av sina kapitalkostnader. När man sen har gjort det, då
kärnkraften plötsligt jävligt lönsam. Därför att då har man ju inga kapitalkostnader längre. Då är det personalkostnader och uran som krävs. Och då kan man producera mycket billig energi. Men vad Sverige gör är alltså att i flera fall är så fort kärnkraftverken har betalt sin kostnad och knappt dit ens en gång, då stänger man dem istället för att hämta in den oerhörda mängd energi som vi annars skulle kunna ha. Ren huvuddumhet som vi brukar kalla det. Men det här är ju svensk politik i ett nötskal. Det här har man gjort länge. Alltså, samma gjorde man ju försvaret. Där hade man ju byggt en massa ny material i med 2000-projektet. Sen skulle man då nedrusta. Det betyder att man sålde av allt material till Litauen och andra länder. Och så gick det ett par år till och så försökte man med den här frivillig värnplikt. Fullständigt fiasko. Ryssarna började skramla med vapnen. Oj, oj, vi måste nog kanske ha ett försvar ändå. Och så insåg man att shit, vi måste ju faktiskt bygga allt från scratch igen. Det kommer ju kosta massor med miljarder. Mycket, mycket mer än vad vi sparade. Alltså mysteriet är ju att folk aldrig tänker igenom saker. Alltså det höger och vänster må vara en sak och bla bla bla. Men alltså, även om man är vänster eller miljöpartist eller någonting annat, så borde man åtminstone tänka igenom vad man gör. Alltså, det är inte så jävla svårt att inse konsekvensen av att stänga fungerande och stabil basproduktion av elektricitet innan man har sett till att ha någonting annat som kan täcka upp för det. Det måste man göra först. Sen kan man ju börja diskutera om man ska stänga ner något. Men det är nästan som, och det här kommer att vara grovt förolämpande mot en massa människor, men det är nästan som att miljöpartister har extremt grov ADHD och därför totalt saknar impulskontroll. Alltså de gör saker nu. Ingen tanke på framtiden, ingen konsekvens tänk. Nu ska vi göra någonting som känns bra just nu. Och sen blir det bajs varje gång. Ja, jag skulle vilja hävda tvärtom. De ser framtiden som väldigt, väldigt mörk och att de är helt säkra på att om vi inte gör det nu så kommer hela jorden att haverera. Speciellt då Sverige som står för typ 0,3% av de totala CO2-utsläppen i världen. Det är väldigt viktigt att vi lägger ner hela vårt samhälle nu så att vi kan vara duktiga och fina och dragit vårat liksom strå till stacken. Jag tror det är en väldigt djupt rotad ideologisk tanke där. Det är ju säkert det som driver dem. Men för den sakens skull behöver de inte ha tänkt igenom saken. I och för sig poängen. Jag tycker att man möter liksom ständigt det här med att folk inte funderar igenom saker och ting innan. Det är ju liksom en av socialismens stora fällor. Att, jag menar, hur tänker man göra alla människor totalt jämlika utan ett stort mått av tvång och förtryck och våld? Tänkte inte på det. Och det är ju det där som händer varje gång. Och det är alltså... Dels så ägnas det folk åt känslomässigt tänkande och känslomässiga spontana reaktioner utan att koppla på hjärnan. Och dels så verkar de fullständigt sakna konsekvenstänk. Och där förvånar mig sossarna återigen, därför att sossarna förr fattade åtminstone det här med konsekvenstänk. Men det tycks man ha upphört med, och det är väl då för att säkra makten. Men nu är man av med Miljöpartiet i regeringen, så ändra kurs, sossejävlar, fort. Det är väl frågan om, alltså, med ideologi och hela CRT och sådär, så har ju the message, eller vad man ska säga, blivit viktigare än verkligheten. Att vara liksom rätt i tanke är viktigare än rätt i handlingen. Att utfallet spelar inte så stor roll så länge som man har liksom tillbett woke-gudarna på rätt sätt. Mm. Nej, men alltså, det fungerar ju inte. Det är liksom... de lever i en jävla liksom fantasivärld. Det är en sekt. Miljöpartiet är en liten sekt på Södermalm. Och i Vasastan i Stockholm som liksom inte liksom fattar hur saker och ting fungerar och som liksom inte fattar hur liksom vanliga människor har det och tänker och vad de behöver. Jag menar, vad fan, man riskerar hela vårt stabila energisystem. Vårt energisystem som
Alltså vi skulle kunna få all el vi behöver för all framtid, för liksom ett miljövänligt, framgångsrikt, blomstrande, elektrifierat samhälle med forskning, utveckling och välstånd och trygghet. Och liksom, nej, det här kastar man rakt ner i the drain. Liksom, vad händer om man lever precis på marginalen och så säger vi att den där bränslestaven i Oskarshamn som spökar just nu, att den måste bytas ut. Jaha, det kan räcka för att knäcka elsystemet i södra Sverige om vi inte har några marginaler. Och jag menar, vad händer då? Vad händer när elen går? Allting stannar, allt. Folk har ingen cash längre. Distributionskedjor, alla elektroniska betalningar, folk har inga kontanter. Hur länge skulle vi klara oss utan el? 9 mål mat är vad de säger det mellan en människa och barbari. Ja. Jag tror det mycket handlar om att de antingen inte förstår eller inte orkar tänka eller inte bryr sig, för att budskapet är på något sätt viktigare och verkligheten får anpassa sig senare. Det är lite som all socialism / kommunism, att liksom tanken och målet är viktigare än liksom verkligheten eller vad som faktiskt kommer hända. Vad hette han som uppfostrade vetet socialistiskt? Som ledde fram till en av Stalins forskare som kom fram till att man skulle plantera vetet extra djupt för att det skulle växa extra socialistiskt och starkt, och sen så var det svält och alla dog, vad han nu heter igen. Men det är lite samma idé här, så länge man gör det som är rensligt så är det okej. Okay. Jag tror folk kommer titta tillbaka på det här i historieböckerna och skriva om det här lite på samma sätt. Det är någon sån form av masspsykos som har drabbat folk liksom. Den här gången är det extra allvarligt eftersom det är liksom, det här är ju direkt systemhotande. Jag menar går saker och ting överstyr, då ska man nog vara jävligt tacksam om man har en klan att vara med i. Dessutom då tillsatt Anders Ygeman tillsammans med han samma stabsskott nu för att reda upp brottsligheten. De två som faktiskt i stort sett har skapat hela polisbristen i Sverige ska nu liksom fortsätta i en situationstecken knäcka gängen. Något de har misslyckats med de senaste 8 åren. Så. Alltså, trots att man kanske har insett det så verkar man inte agera på den informationen man har. Jag menar, så länge vi har en förbudspolitik på drogområdet, så kan man spärra in hur många gängmedlemmar som helst. Det kommer stå, liksom, verksamheten kommer fortsätta lika väl om 20 minuter. Tar man in en så kommer det alltid komma en ny. Vi skapar fler brottslingar. Dra undan fötterna för gängen, eller åtminstone mycket av deras ekonomiska bas. Men det är väl säkert rasistiskt att utreda gängen, utan vi måste fokusera på överklassungdom på Östermalm som snortar kokain på Spybar. Det är de som är det stora problemet i samhället. Ja, frågan är liksom vem de skadar. Men den skada som uppstår, den uppstår ju då genom att hanteringen av drogen är olaglig. Hade den inte varit det så hade de inte skadat någon annan, möjligen med sig själva. Problemet är att det var väl en artikel i Aftonbladet som basunerade ut detta, att det stora problemet var de vita medelklasspojkarna som faktiskt köpte kokainet, alltså slutanvändaren. Det är väl i samma linje som med prostitution, enda stället där det är slutanvändaren som blivit utpekad som problemet. Överallt annars är det ju alltid ett förstående att systemet som skapar problemet är det som är liksom till last, men inte här, för nu var det överklass vita män. Ja, det har väl varit både Morgan Johanssons och Stefan Löfvens favorit-tes. Nej, men alltså, det, jag har säkert sagt det förut, men liksom, det här skiljer inte på något sätt egentligen från förbudstiden i USA. Och maffian, jag menar, hela Al Capone och Chicago, hela det här paketet. Det är samma grej. Och nu går det ju då en legaliseringsvåg runt världen. Kanadensarna har gjort en del intressanta saker. De har gjort en del dumma saker också. De har någon delstatsägd, tror jag det är, kedja som säljer, som ska sälja gräs, och de lyckas gå med förlust. Det är bara staten som lyckas gå med förlust med sälja droger. Men de har ett par andra bra saker. Däribland
så finns det något stort bolag som säljer gräs via postorder. Och då slipper man ju allt krångel med affärer och att kanske i Sverige så skulle det förmodligen vara ett speciellt problem för Sverige eftersom vi har så mycket brottslighet kring det här. Därför att gängen skulle kanske inte liksom stillatigande se på medan handeln stod över av särskilda affärer. Det skulle kunna bli rätt stökigt där. Men vad fan, sälj gräs via postorder. Liksom, kommer det finnas liksom hela liksom distributionskedjan på posten och DHL och gud vet vad utspritt, så kommer liksom då kommer gängen inte att kunna hindra den konkurrensen. Hur gick det i Norge nu? Ni skulle legalisera, men det sabbade sossarna i samband med valet. Ja, det verkar inte ha blivit någonting. Det positiva i valet nu i alla fall var att Miljöpartiet åkte ut. Det var bra. De fick bara 3,9%, så de kom inte in i riksdagen. Så det är en stor framgång. Och sen Centerpartiet blir ganska stora. Centerpartiet i Norge är ju inte som Centerpartiet i Sverige alls, utan de är ju mer klassiskt bondeparti. Partiledaren kör dieselsuv och bor på bondgård. Och är mer liksom klassiskt sosse, alltså bondeparti, som jag tippar på att Centern kanske var någon gång på 70-80-talet i Sverige någonting. Liksom sån här bevara Norge norskt, höll jag på att säga, men liksom ja, men typ lite så liksom. Och Arbetarpartiet verkar vilja gå tillbaka mer till sina rötter, för att Erna Solberg var ganska mycket flum, särskilt på slutet, och det gjorde att de förlorade valet. Så, och sen så skulle det kanske då ha blivit ett samarbete mellan SV, som ju är vänstern i Norge, uppdelade på rött, som vägrar sitta regering, som bara vill sitta opposition alltid oavsett vad. För de är liksom punkarna och anarkisterna. Ikonoklasterna kanske man kan säga. Och så har vi idealisterna då i SV, som är socialistiskt vänster, som är vänsterpartiet, som faktiskt vill sitta i riksdagen. Men de här SV, AP och SP kommer inte överens, för att Centerpartiet och Vänsterpartiet står för långt från varandra. Så att det blev till slut så att Centerpartiet sa att nu sätter du dig, Jonas Gahr Støre, ledaren för Arbetarpartiet Norge, i regering med mig, eller så går jag till Moderaterna och så får de sitta, alltså får de makten istället. Du har 5 minuter på dig att bestämma dig. Och då åkte Vänsterpartiet ut. Så då blev det Arbetarpartiet och Centerpartiet. Såklart så har ju de liksom, SV har ju stort inflytande givetvis, Miljöpartiet har väldigt lite, det är bra. Men jag tror att där någonstans emellan så halkar det här med gräs ut, för tillfället i alla fall. Ja, det var väl en bredare legalisering till och med. Ja, men. Jag tror det kommer. Det är särskilt om, alltså Norge gör ganska mycket som Danmark gör, fast lite light-version. Så om Tyskland legaliserar kommer Danmark legalisera, och kommer Norge legalisera. Ja. Jag tror inte Norge kommer legalisera. Jag tror Norge kommer avkriminalisera. Alltså för eget bruk. Det är nog det första. Och sen kommer det säkert dröja 10 år innan de legaliserar efter det. Det var väl inte länge sedan saker som porr och hädelse och sånt var förbjudet i Norge. Ja, absolut. Hädelse kanske är förbjudet fortfarande, jag vet inte. Life of Brian var ju förbjuden i Norge. Monty Python-filmen. En av världen, jag tror det var 2 länder i världen som förbjöd den filmen, Norge var ett av dem. Så det har ju hänt saker här i Norge också faktiskt. Men Norge är ju lite, eller Oslo ska jag säga, inte Norge, men Oslo är ju lite som Amsterdam. Den öppna drogmiljön i Oslo är ju i stort sett tillåten. De sitter ju och injicerar på öppen gata överallt. Så det är inte som att de polisen arresterar är ju oftast afrikanerna som säljer gräs och kokain på Grönland och runt Bogstavägen där. De brukar bli arresterade, men annars så är det liksom inte så mycket, de gör inte så mycket. Och i parkerna, vad är det, när det var 20 april så luktade det ju som om någon hade bränt en hel marijuanaodling i Oslo, kan jag säga. Men vad tror du, om nu Tyskland legaliserar, vad tror du det kommer få för konsekvenser för resten av Europa och för EU, inte minst? Jag tror ju att Tyskland, om man nu gör som man har sagt, att man ska ha särskilda affärer och det ska vara 18-årsgräns,
då kommer ju förmodligen också någon form av coffee shops liknande sak, eller också kommer det liksom bara uppstå liksom ett kaféer bredvid butikerna eller något sånt där folk kan sitta och hänga. Så jag tror att man kommer få en viss drogturism, och då kanske Amsterdam upptäcker att de där drogturisterna var ju trots allt ganska lönsamma om de drar någon annanstans istället. Och det har man väl redan noterat nu i samband med covid. Nej, men jag tror det kommer att påverka Europa. Och jag menar, det är inte så jävla dramatiskt här, därför att okej, det finns klanbrottslighet, men det finns ju inte de här droggängen som finns i Sverige. Det kommer gå att göra utan att det blir allt för stökigt. Det har inte gått över styren alltså. Nej, jag menar här är ju attityden så avslappnad som man liksom, polisen bryr sig inte om någon röker gräs. Men man tar en promenad i Görlitz park. Och så ser man liksom tre svarta killar som liksom står med någon dunka maskin och säljer lite droger. Så 5 meter ifrån dem på en filt så sitter en hel vit familj och har picknick, och deras 2-åriga nakna barn springer runt benen på knarkhandlarna och liksom det är okej liksom, så länge man liksom inte stör någon annan så är det okej. I Sverige så hade ju för fan insatsstyrkan kommit. Black wild picknicking, det är svårt brott i Sverige. Kommer det här, tror du, påverka liksom EU-politiken i Bryssel då, att liksom Tyskland legaliserar, eller kommer det här bara fortsätta som vanligt? Alltså det är väl lite oklart var egentligen kompetensen ligger. Jag tror att den nog ligger på den nationella nivån. Men det kommer ju naturligt, alltså även om på de områden där EU inte har kompetens, det hindrar dem inte från att tycka massa saker och tillsätta massa arbetsgrupper och skit. Och där kommer ju naturligtvis det här att påverka. Så att har vi lite tur så liksom så är detta, drar man liksom proppen ur botten på badkaret med det här. Och jag har lite svårt att se hur man skulle kunna misslyckas här. Men det är ofta man överreglerar och sådär. Då har vi sett i både USA och Kanada att man har reglerat sönder allt så inutav helvete. Så att de små aktörerna, som ofta är då de som har störst entusiasm och produktkännedom, slås ut, och det bara är de som kan anlita dyra jurister och som har mycket pengar redan från början som kan vara med i den här branschen. Så det, där måste man ju akta sig. Man ska aldrig underskatta chansen för en toppstyrd byråkratisk regeringsorganisation för att missa öppet mål. Nej. Men jag såg inte jag nyligen att i USA så har man åtminstone hävt det här förbudet mot knarkpengar på banken, har jag för mig. Där har ju drogindustrin, odlarna och butikerna och sånt här, har ju inte fått sätta in sina pengar på banken eftersom det är drogpengar. Så de har fått förvara dem cash i stora valv hos Wells Fargo istället. Det stämmer säkert. Det är väl det. Men jag tror att man håller på att ändra det där just nu. Det låter ju som att så fort du genererar till mycket av den där cashen och kan börja besticka rätt rätt tjänstemän, så dyker genast det. Men alltså, vad de bankerna är väl intresserade av att komma åt de här pengarna också. Jo, men det är federal lagstiftning som har legat i vägen. Ja, precis, men det är det jag menar. Alltså demokraterna är ju blinda korporatister, så det är klart de är lättmutade. De är billigare än verkar det som. Ja, det ska bli spännande att se. Jag tror att det håller på att hända saker här. Och alltså, och det är väl naturligtvis lika så bra. Den sämsta drogen, eller sagt, om man ska liksom klassificera droger, så är ju liksom gräs inte så där jätteproblematiskt. Däremot liksom alkohol, kokain och såna här droger, det blir ju mer liksom Stockholmspolitik
politiskt stingsligt och bråkigt och jävligt. Kokainstina svenska politiken. Nej, men alltså liksom, varför tar folk droger? Ja, man får någon form av tillfällig tillfredsställelse där man kanske inte behöver tänka på andra saker som är jobbiga och så här. Ska man förneka folk den rätten? Nej, jag tycker nog inte det. Om folk då istället röker på istället för att supa, så kommer de i vart fall inte vara bakfulla dagen efter. Du slipper ju mycket rattfylla, för jag menar att köra full är lätt, ja. Och så kör man på några barn. Att röka gräs och ens hitta bilnycklarna är i stort sett omöjligt. Så där har du två flugor. Jag kanske har berättat om det förut, men det finns någon, det gjordes någon studie i Österrike på något slutet område med man hade satt upp trafikmiljö. Och folk som, det största problemet man hade med folk som rökte på, det var två saker. För det första körde de för långsamt, och för det andra så reagerade de inte när det blev grönt ljus, utan satt kvar och stirrade på det. Och det känns ju som att konsekvensen av långvarigt alkoholmissbruk är ju mycket värre än långvarigt cannabismissbruk. Såklart, när vi pratar om ungdomar, folk under 25 som missbrukar droger, så är det såklart inte bra, oavsett vad den är man missbrukar, för att hjärnan är inte fullt utvecklad och så vidare och så vidare och så vidare. Men generellt sett så känns det som att det är bättre med att röka gräs än att skjuta heroin. Ja, verkligen. Nej, alltså, jag har någon lös teori om att politiker kanske inte riktigt tycker om folk tar droger som förändrar lite grann deras perspektiv på saker och ting. Alltså det är många när man röker på som liksom får så här förstärkta sinnesförnimmelser och även liksom nya perspektiv att se på saker och ting. Det här med liksom, du röker på och pang, så är plötsligt allting totalt annorlunda trots att det är likadant fortfarande. Den här, liksom, det här nya perspektivet på saker och ting. Och jag är inte helt övertygad om att människor med makt tycker om att folk ska ha den upplevelsen. Lite som 1984, att liksom din gin ska inte vara för god och dina cigaretter ska inte vara för behagliga att röka. Är det liksom, är du liksom lite miserabel hela tiden, så är liksom regeringen eller storebror den som kan ge dig någon form av trygghet och glädje här i världen. Jag tror tvärtom. Jag håller inte med er där. Jag går på A Brave New World här. Jag tror att det kommer att legaliseras. Och snart så kommer det i god anda för att hålla folk lugna och pacificerade skrivas ut istället. Mm. Jag har vid några tillfällen kommit på mig själv med att framföra åsikten att om regeringen visste vad gräs gör med folk, alltså när det gäller beteende i allmänhet, så skulle det förmodligen bli obligatoriskt. Exakt, ja. En passiv befolkning som tycker om tv och också, liksom. Men det är konstigt, för att det är ju många politiker ändå som går ut och erkänner att de faktiskt har rökt på. Allt ifrån förra norska statsministern Jens Stoltenberg och Barack Obama och så vidare. Så det verkar ju finnas någonstans där på någon ungdomsfest att de, men ja, kanske de har glömt. Och sen så vill, alltså de säger att de har använt droger och liksom vill att det inte ska spela någon roll idag, samtidigt som de vill liksom straffa andra människor som använder droger idag. Det känns ju inte helt fräscht. Nej, men det är väl samma som att de fuskar med allt från skatten till bostäder till, i Sverige är det någon skandal nu med någon som har fuskat med skatten. I Norge var det stor skandal med pendlarbostäder. En massa politiker som i stort sett bodde liksom i Bromma. Man hade en pendlarlägenhet inne i Oslo. Så de liksom hyrde ut i andra hand och fick en massa pengar för det. Och liksom inte skattar för det, inte helt innanför. Så nu blev de av med alla sina liksom skatteavdrag för pendlarlägenhet och sånt. För att man måste faktiskt bo lite mer körsträcka bort. Det finns ju någon sån här gräns som det var, vad det nu var. Det var ett gäng politiker i alla fall som åkte dit för det nu och fick liksom sopa hårt för det. Så ja, de liksom, de torskar ju alltid på liksom sådana här konstiga grejer. Och det är liksom, det är som att de inte ser
vad som händer när de själva är i, liksom inne i det. Och så är det väl för de flesta människor ofta när någonting skiter sig naturligtvis. Men de blir fartblinda skulle jag vilja säga. Och det är klart, liksom, lever man då i en miljö med massa fringisar, om man kommer undan med något litet så kanske man kommer undan med något mer, och så innan man vet ordet av så har man gjort någonting som innebär att man måste avgå. Ja, kan vi gå tillbaka lite till knarket, för i Portland så har de nu faktiskt legaliserat alla droger. Det kommer ju bli ett intressant utslag i USA, om det kommer bli någon form av drogturism dit, eller om det blir som det var det inte i Zürich de hade ett liknande grej när de gav ut heroin i början på, eller mitten på 90-talet, när de fick de här otroligt stora öppna drogmiljöerna. Ja, det gjorde de, men framförallt så är det väl Portugal då har gjort en total legalisering i princip. Ja, men Portugal har ju ändå ett ganska strängt system, så om du blir tagen så blir du ju satt framför en tribunal med släkt och vänner och får förklara dig, och sen blir du dömd till avvändning liksom. Så det är inte som att det är helt, alltså om du missbrukar så har du ett problem i Portugal. Att bruka är liksom legalt. Men det är väl på något sätt en ganska vettig gräns liksom, att om man orsakar stök för andra då är det ett problem. Om man inte orsakar stök för andra då är det inget problem. Nej, jag tycker det är ändå en ganska god idé om hur man ska framdriva folk och deras... Ja. Nej, men jag tror att någonting kommer hända. Men frågan är Sverige. Sverige är ju lite... Alltså jag kan fan liksom inte ens bestämma mig för hur jag ska rösta. Jag vill absolut ha bort Sossan och Miljöpartiet liksom, från makten. Men hur fan ska man kunna rösta på något av de borgerliga partierna? De vill fortsätta kriget mot drogerna. De vill fortsätta rulla ut övervakningsstaten. Och de är till 95% socialdemokrater i liksom alla sakfrågor. Det här blir lite knepigt. Det är ju nästan pest eller kolera, känns det som. Jag är ju glad över att jag inte röstar i Sverige utan röstar i Norge istället. Men även där så är det ju ganska skralt utbud. Och det är ju, alltså det här mittenpolitiken som Annie Lööf alltid tjatar om, som hon verkar vara den enda som faktiskt inte förstår vad det är för någonting. Vi har ju den redan. Alla partierna tycker ju i stort sett detsamma. Alla partierna från Vänsterpartiet till Sverigedemokraterna är ju i stort sett i mitten. Det är liksom... Det är småplock och procentenheter som skiljer dem åt. Ja, och framförallt det här liksom att borgerliga partier med tiden blir för sånt som de tidigare var emot på goda principiella grunder. Jag menar, ta en sån här sak som sexköpslagen till exempel. Det var ju Moderaterna emot sexköpslagen, men idag så är man liksom en av de starkaste försvarare. Det är ett parti som Centerpartiet, som då i vissa situationer försöker framställa sig själva som nyliberalt, där Annie Lööf vill ha fängelse för sexköp. Liksom, vad är det för något? Ja, så länge folk inte skadar någon annan så ska staten skita i det. Om det däremot begås våldtäkt eller människohandel eller något sånt där som liksom bygger på icke-frivilliga förhållanden människor emellan, då är det naturligtvis en sak för staten. Men så länge ingen skadar någon annan, jag kan inte förstå vad staten har med det att göra. Ja, det är väl att de är lättare att klara upp, antar jag, så uppstår statistiken ser mycket bättre ut. Ja. Det är ju bara att titta på polisens egen statistik och även på Brås statistik. Det är ju liksom, det är ju de många små brotten som är, ja, det är väl över 95% har jag för mig av drogbrotten som inrapporterade och som har föranlett polisiär åtgärd som är just användning eller innehav. Men parallellt till Sverige då, för i Sverige så sitter ju sossarna i alla fall fram till nästa val, så får vi se. Jag är lite besviken på att inte Moderaterna vågat gå på hårdare i all den här stormen och liksom med alla fadäser, att de liksom inte har haft stake och stå upp lite mer och peka ut allt det här vansinnet. Det är ju liksom, kejsaren är ju helt naken där uppe. Varför vågar ingen vara den som pekar på att han faktiskt är naken för då? Med Cementa, med energikris, med allting. Det är bara hon från Ebba Busch Thor som vågar säga någonting överhuvudtaget. Ja, och så Jimmy Åkesson som, om det här, kallar de mig nazist eller? Ja. Men liksom, det är bara Ebba Busch Thor som verkar våga peka ut vansinnet i vad folk faktiskt står och säger.
Varför vågar de inte ta för sig mer? Ja, du. nej, men alltså, jag tror att vanligt folk är jävligt trötta på jävligt mycket i Sverige, men att man inte orkar bråka med massa halvstarriga vänster och miljömuppar. Och delvis så beror det väl också på att vanliga människor är inte tillräckligt intresserade och motiverade, i vart fall inte ännu, för att ta till sig de sakargument som behövs för att dänga till vänstermänniskor och allt för ambitiösa gröningar. Säkert hjälper det ju inte att liksom de stora mediehusen och särskilt public service så otroligt bara lägger bombmatta med socialdemokratiska vänsterbudskap i hela debatten i Sverige. Ja, herregud. Och så har vi just det, apropå det, så har vi fått en ny kulturminister också. Före detta har vi vd för tidningsutgivarna. Det ska bli intressant att se, inte bara när det gäller public service utan även, ska hon bestämma mediestödet nu? Hon var nyss chef för tidningsutgivarna. Ska hon sitta och bestämma över hur pengar ska fördelas till landets tidningar nu helt plötsligt? Vad fan är det här? Det här är ju parodi. Ja, vad var det som gjorde att sossarna vann i Tyskland? Vad var liksom det avgörande? Alltså, CDU gjorde ju inte någon strålande valrörelse. Laschet var ju, han var kass helt enkelt. Nu får vi väl se, nu ska de ju välja ny ordförande och nu blir det medlemmarna som får rösta, så att det blir förmodligen Fredrik Merz som tar över. Han är favorit bland fotfolket men hatad i partiledningen. Jag tror att det här är tredje gången han försöker bli kansler. De två andra första gångerna ställde han upp mot Merkel och förlorade. Men han är väl lite grann en, vad ska vi säga, en sån här Gunnar Hökmark eller Gösta Bohman-typ. Lite grann i alla fall. Så han kan kanske, om någon ska få fart på partiet så är det nog han. Medan CSU, systerpartiet i Bayern, deras partiledare Söder tycker jag verkar lite obehaglig rent ut sagt. Nej, de gjorde ett skitval helt enkelt. Och blev ju bara obetydligt mindre än sossarna då, men ändå. Sen gick ju FDP ovanligt bra. Och de har ju i vart fall innan de fick makt varit rätt kritiska till en del av coronaåtgärderna och så. Men det går väl över väldigt, väldigt fort nu när de själva sitter vid makten, kan man anta. Vad står FDP för? Freie Demokratische Partei, tror jag. Alltså, liberaler. Men ja, de är ju liksom oerhört mycket mer marknadsliberala än till exempel Folkpartiet. Det här är liksom, det här är partiet för fri fart på motorvägarna, fritt knark och kärnkraft. Och liksom fri ekonomi. Och säger man att man röstar på FDP så liksom, va? Det är ju storfinansen. så de har väl lite grann det ryktet som kanske Moderaterna har i Sverige till viss del. Men jag röstade på dem i lokalvalet där jag fick rösta faktiskt. Och vad tror ni då, ni som faktiskt får rösta i Sverige? Vad går vi mot nu då över vintern, våren? Ja, alltså, för sossarna så gäller det ju liksom framförallt att se till att inte ha sönder något. Mer. Nej, men liksom, energifrågan ligger och dallrar. Det här med brottsligheten måste man uppenbarligen hantera på något jävla sätt. Nej, alltså jag har svårt att tänka mig att det kan bli någonting annat än maktskifte. Men man ska aldrig underskatta sossarna. De har stora lojala stödtrupper som är ekonomiskt beroende av Socialdemokraterna. De är väldigt duktiga på att behålla makten. Det är liksom det de är bäst på. Det enda de är bra på. Ja, men man kommer nog att minnas den regeringen som har varit. Som att den store förhandlaren Löfven, han offrade väl i princip allt som var viktigt i landet bara för makten. Men han lyckades ta med fan behålla makten. Sosse sitter alltid kvar. Absolut. Jag tror ju, förhoppningsvis åker Miljöpartiet ut. Och om de åker ut så finns det en god chans att vi kanske kan få en blå regering. Men om man tittar på siffrorna så ska det till ett ganska stort skifte från idag för att det ska bli maktskifte.
Nu den här stora SCB-undersökningen som gjordes, den gjordes ju då innan den här senaste cirkusen. Så vi ser om det kan ha förändrat något. Jag var ju faktiskt imponerad av Nooshi Dadgostar. Jag trodde aldrig jag skulle vara imponerad av en vänsterpartist. Men det är faktiskt den första politiken på år och dag som står upp för gammaldags hederlig partipolitik. Vi har en sakfråga här som vi tycker är jävligt viktig, och den tycker vi tänker vi stå upp för. And she stays on message. Precis, och det var inte vi ska isolera sen Sverigedemokraterna, utan det var faktiskt en riktig politisk grej. Och stays on message, gör det som krävs, spela hardball. Wow. Man kan fråga henne vad som helst, precis vad som helst, och svaret blir ändå 1 000 kronor mer till de fattigaste pensionärerna. Vilket då ska ställas i kontrast till de 1500 kronor mer i plånboken som de skulle få via borgerliga skattesänkningar, men det är ju en annan femma. Ja, om det är realistiskt eller genomförbart eller bra, det är en helt annan fråga. Men det är liksom, det är åtminstone stringent, och det är skönt att se lite politik, den svenska politiken, som inte bara går på liksom identitetspolitik och det stora budskapet och att sitta kvar vid makten. Det är bara hon och Åkesson som går igenom rutan. Visst. Jag tror vi kommer få se en Dadgostar-effekt här. Jag tror Vänsterpartiet kommer att gå framåt, för att alltså i mitt huvud så har sossarnas flyttning mot mitten gjort att folk kom, de som tidigare röstade på Miljöpartiet kommer rösta på Vänsterpartiet, det är ganska övertygad. Så om det ser ut som att Miljöpartiet åker ut, så kommer då Vänsterpartiet att växa ganska stort. Ja, ett problem här är ju att Miljöpartiet, att nu har vi dem i opposition i en valrörelse, och det är ju inte så jävla bra. Här var de precis på väg att regera ihjäl sig och tyna bort, och nu plötsligt så är de i opposition och kan säga och tycka och göra precis vad fan de vill. Och så jag trodde de skulle åka ut ur riksdagen, men jag är inte så säker på det längre. Ja, men betänk att FRP gjorde ju samma sak i hopp om att uppnå samma effekt. De hade sjunkit i opinionsundersökningarna i flera år, och så gick de ju ur regeringen för 1,5 år sedan, eller 2 år sedan var det till och med. Och nu i valet så sjönk de ännu mer. Så även om de satte sig opposition fungerade liksom inte. Folk vill se sin, alltså folk vill att partierna driver den politiken de säger de driver, inte isolerar Sverigedemokraterna. Så de partierna som faktiskt driver fram sin politik kommer att bli liksom, ja, de kommer få röster. Det är märkligt att Centerpartiet har fått så många röster som de har fått. Och det måste ju vara någon form av demens eller aktivt drogmissbruk på Södermalm som har lett fram till så många röster på Centerpartiet. För det kan inte finnas någon sund och rationell förklaring till varför man skulle vilja tro på Annie Lööf. Det är något skumt med dem alltså. Källström, både Aktuellt och Ekots lördagsintervju, liksom, han uppvisade faktiskt liksom så här typiska tecken för liksom sektmedlemmar. Liksom började prata liksom ett helt ny form av språk med andra definitioner än vanliga människor rör sig med. Och liksom det, De är verkligen, för dem, en röst på Centerpartiet betyder att Sverigedemokraterna inte kommer till makten. Det har de ju sagt, de bryr sig inte om sin egen politik. Allt de gör nu är att isolera Sverigedemokraterna. Så alla de här starriga rövinshaggarna och alla de andra, ja, ni vet vilka jag menar. Mm. De kommer att rösta på Centerpartiet bara för att då är de, med största sannolikhet så är Centerpartiet så stort att de kan garantera att Sverigedemokraterna aldrig kommer till makten. Jag börjar liksom helt och hållet tappa tron på det här med partipolitik. Och frågan är ju vad som är downstream från vad, så att säga. Är politiken upstream och formar resten av samhället, eller är den downstream och liksom formas av samhället? Om det är det senare, ja, då har vi åtminstone en chans att liksom via entreprenörskap och organisationsförmåga och protester och skapa kultur och göra massor med saker för att påverka politiken i rätt riktning. Och det är väl någonting jag har lärt mig genom åren, att det är faktiskt ofta lättare att påverka politiken utifrån än inifrån. Och jag tänker på liksom de gånger som jag verkligen lyckats förändra något i Europaparlamentet. Det var ju inte så, alltså,
Okej, vi vann några segrar, några viktiga segrar, det gjorde vi när jag jobbade där. Men när jag lyckas påverka mest, det är ju när jag inte har liksom jobbat där, utan skjutit på dem utifrån. Politikerna vill ha röster. Och ska de få röster så måste de liksom lyssna på vad folket tycker är viktigt. Om folket plötsligt börjar tycka att viktiga saker är viktiga, då måste politiken liksom inta en rimlig attityd i viktiga frågor, förhoppningsvis. Jag tror att en av anledningarna till att svenska politiken har varit så fullständigt världsfrånvänd är att vi har haft det för bra. Alltså det har inte, det har inte spelat någon roll att de har schabblat. Folk har haft det bra kanske i förorten, men i stort sett överallt annars. Så ingen har blivit påverkad negativt av allt schabblande förrän nu. Nu börjar det nå fram till lattemammorna, och då kommer det bli en förändring. Det är min tes. Och här är det ju lite farligt också, därför att liksom, om vi tänker oss att detta är ett oerhört komplext, dynamiskt och kaosartat system, där en liten förändring någonstans kan leda till stora konsekvenser. Om man påverkar saker och ting i början av en process, så är det lättare än att påverka i slutet av en process och så vidare och så vidare. Men liksom, börjar man då peta i de här systemen och till exempel på energiområdet och gör vissa förändringar, så naturligtvis ett dynamiskt system, det har förmåga att absorbera en viss mängd galenskap, men till slut så går det överstyr, och då kan det gå jävligt fort om man når en tipping point. Väldigt, väldigt, väldigt fort. Alltså, den här pandemin har ju inte gjort det hela bättre, men jag tror du kan absolut ha en poäng i det här. Jag ser ju det hela lite som att sanden i botten på grunden liksom har stått, och de har börjat ta bort på sidorna, och nu börjar vi komma in mot mitten, så att det kommer att tippa åt något håll, och det kommer inte tippa åt det positiva hållet, utan men frågan är hur långt det tippar och vad det är som kommer hända. Det är väl det man ska säga mer om än att vi ska ha ett stabil och en fungerande framtid. Liksom. Jag tror att hela den västerländska idétraditionen under de senaste 15-20 åren har haft ett... Alltså, jag märkte det redan när jag gick i universitetet i Linköping, och jag började väl 98 på universitetet där. Så märkte jag redan där att det fanns den här doften av feminism och socialism liksom, som genomsyrade allting. Det var tema kön. Liksom. Det var det som de skulle prata om. Det var väldigt viktigt. När vi läste historia så var det inte liksom intressant med stora historiska, utan var massa små grejer i alla fall. Och man kände sig inte så välkommen. Eller jag gjorde inte i alla fall. Jag tyckte det funkade inte riktigt för mig. Och det är en av de sakerna jag skyller på för att jag misslyckades. Men tanken är att det har ju byggt upp nu under 20 år, så frågan är liksom, nu börjar folk vakna till liksom och se att det är någonting mystiskt som händer. Ja, eftertankens kranka blekhet. Ja. Och det där vilar ju även ett stort ansvar på de borgerliga partierna, som liksom inte har förmått att sätta ner foten och liksom kräva svar på hur fan är det här tänkt att fungera egentligen. Framförallt den fria obundna median har ju varit väldigt, väldigt svag i den här frågan också, måste jag säga. Jo, och nu här nere så liksom, nu diskuteras ju vaccinationstvång och sånt här i Tyskland. Det börjar bli otäckt nu alltså. I Sverige är det grundlagsskyddat liksom förbudet mot påtvingade kroppsliga ingrepp. Och det finns ju en massa liknande internationella konventioner. Och det finns ju där av en anledning. Den heter väl faktiskt Nürnbergkonventionen, för att just Tyskland styrde med lite sånt där för ett år sedan. Ja, och det här är, alltså det är jävligt intressant att liksom vara i Berlin just nu, kan jag berätta, liksom när man liksom är under partial undantagstillstånd i tider av pestens tid och med gränsmuller mot Polen och Belarus och nu Ukraina. Och det är ju liksom, det är bara här borta. Det är liksom, jag är på kontinenten nu, det är där. Där är liksom den gränskonflikten och där är den gränskonflikten. De kan liksom vara liksom i Berlin på 3 dagar om de skulle vilja, liksom, om det skulle vara så.
Och så har vi då liksom alla, har vi energikrisen och så har vi coronakrisen som liksom stresstestar demokratin. Det här är oerhört intressant att vara med om och att studera. Inte bara det, vi har sociala medier också som stresstestar demokratin väldigt hårt. Ja, alltså problemet är väl att vi inte riktigt har lärt oss hur man kommunicera med sociala medier, eller rättare sagt att vi kanske inte riktigt har lärt oss hur man kommunicerar med andra människor överhuvudtaget. Jag skrev en krönikebulletin om detta, att först måste vi ju, om vi vill försöka liksom förändra motpartens åsikter, så måste vi faktiskt först vara helt och hållet säkra på vad motparten tycker. Då kan man liksom gå tillbaka till den sokratiska metoden liksom att till början med så måste jag själv kunna beskriva vad min motståndare tycker på ett sådant sätt så att min motståndare håller med om beskrivningen. Ja, då kan man börja borra sig ner i sakfrågorna och fråga alla dumma frågor hur och varför och berätta mer. Det kanske är lite mer sånt som vi behöver. Och där underlättar ju liksom inte Twitter när man ska liksom uttrycka sig på 140 tecken och så här. Ja, jag håller med dig till viss del. Men det stora med sociala medier, det är ju inte egentligen att det är det här med att man... Att den här problematiken som du beskriver, utan det är ju att det är en väldigt, väldigt cheap hijacking av dopaminsystemet i hjärnan. Ja, ja. Ja, och det enda som jag är glad över att det var Twitter och Facebook som kom på det och inte politikerna. Tänkte om staten hade kommit på det här bara, woho! Hade staten haft kontroll över internet hade vi fortfarande haft de där små fåniga teleterminalerna från Televerket. Det man kunde boka biobiljetter och SJ-biljetter, inget mer. Samtidigt så är ju då naturligtvis sociala media viktiga därför att alltså ett samhälle utan counter-narrative stagnerar ju. Jag menar, det måste hela tiden finnas en motberättelse och någonting som för diskussionen framåt. Och det hade varit betydligt mindre av sånt om vi inte hade haft sociala media. Så att det är ju verkligen liksom mycket mixed emotions här. Twitter har ju bytt CEO nu. Jack Dorsey steppade ner. Och han den nya har ju då börjat förbjuda saker redan. Bland annat så ska man inte få posta bilder på folk mot deras utan deras medgivande. Exakt, consent var ordet de använde. Ja, och så menar han också att liksom det är upp till Twitter att styra konversationen så att den blir konstruktiv, som man kallar det för. Mm. Och inte bara det här att man får posta sånt, det, självklart kan de göra undantag om det är för det bästa. Det var inte definierat vad det bästa var då, men självklart så vad vi kommer se att så fort de ska posta någonting som är dåligt för vänstersidan så kommer det försvinna och så tvärtom. Ja, men det är som alltid, liksom, det måste finnas någon i så fall som bestämmer vad som är rätt och fel. Ja, men sant och osant. Det som håller med mig är rätt och det som är emot mig är fel. Jag tänkte bara lite snabbt här knyta tillbaks till Tyskland. Jag måste tyvärr gå ganska snart. Vad tror du konsekvenserna blir nu av att ni fått en rödgrön röra i Tyskland? Blir det bättre? Blir det sämre? Och hur kan det vara Annie Lööfs fel? Jag tror nog att mycket kommer att bli bättre. Jag tror att man kommer att göra ett ryck att när det gäller digitaliseringen av Tyskland. Jag menar, Tyskland är så oerhört byråkratiskt. Det är liksom allting manuellt att stå i kö och ha stämplar. Belgien är i och för sig värre, men Tyskland kommer inte långt efter. Om man nu digitaliserar liksom hela apparaten, det kommer att det kommer att ge en vitamininjektion. Därför går så förbannat mycket tid till onödig byråkrati i det här landet. Så det tror jag är bra. Jag tror även att man kommer försöka stimulera näringslivet en hel del. Gröningarnas ledare, hon Baerbock, hon är ju liksom inte på samma sätt som svenska gröningar anti-business. Utan hon inser ju liksom att vi har det system vi har, den sociala marknadsekonomin. Och då får vi försöka göra det bästa av det. Så att hon är betydligt vänligare inställd till företagande.
Plus att hon kanske inser också, om hon är lite realistisk, att det krävs ett fritt företagande och sånt här för att utveckla nya energilösningar och sådant. Så jag tror alltså, i allting utom energin så tror jag att det kommer att vara rätt lugnt, eller lugnt och lugnt, men det kommer att funka. Men energin kommer förr eller senare till en smärtpunkt. Något som är intressant att konstatera, det är då att gröningarnas Baerbock, hon kommer att bli utrikesminister. Hon går ju på direkt konfrontationskurs med både Putin och Xi i Kina. Det kan ju bli väldigt intressant. Men alltså, i övrigt så tror jag liksom, det kommer att vara en relativt odramatisk mitten-vänster-regering. Och jag menar, alla vet ju det, att dummar man sig så räcker det med att FDP reser sig från bordet och går. Så är det över. Så jag tror inte man kan ta det här för långt. Men som sagt, man kanske liksom tar av udden av de värsta vänsterradikala idéerna då. Ja, och sen så är det är ju liksom mycket av de här liksom saker som i Sverige, ideologiska projekt som politiken driver, alltså identitetspolitik och sånt här. Sånt finns ju här också, men det är ju inte alls på samma sätt i politiken, utan det är mer en fristående debatt, liksom något som akademia och svartklädda människor ägnar sig åt, mer än någonting som man försöker göra liksom riktig politik av, tycker jag. Det är lite snusförnuft kvar, alltså. De fattar att det ja, inte riktigt går. Och tyskarna har varit med förr. Alltså, det finns en medvetenhet om att liksom, imorgon kan liksom hela skiten ha exploderat och gått överstyr. Man vet att allting är möjligt. Förra gången man liksom inte tänkte sig för, så liksom, dels så gav man makten till en okult dödssekt, och sen drabbades halva landet av kommunistiskt förtryck, så att man är jävligt medveten om att saker och ting kan gå överstyr. Och jag tänker mig att östtyska läxorna sitter ganska hårt, att det är väl därför det blir lite mindre, alltså här så är ju här är ju socialism någonting positivt. Där ja, kanske socialism ja, inte ses som någonting positivt. Och det är ofta i de gamla öststaterna också som östdelstaterna, som vaccinmotstånd och sånt är som högst. Därför att man litar helt enkelt inte på makthavarna. Har vi några sekunder kvar att prata om Australien? Ja, absolut. Har ni hört vad som har hänt i Australien? De har gått bananas. De har sådana interneringsläger för folk som kanske är smittade då. Det vill säga karantänläger med staket och barbed wire på toppen och allting sånt. Och nu gick det ut warrants för polisen på grund av att ett par lokalinvånarna, aboriginerna, hade absconded, det vill säga att de hade smitit lömskt från det här frivilliga lägret. Så det gick ut warrants för att jaga dem, så de var ute och jagade folk där. Och de verkar gått helt... Men hur kan inte folk förstå att den här liksom... Alltså, om det hade sått arbete ger frihet över porten till det här, så hade ju folk tyckt att det var dåligt. Men så länge som inte gör det, så verkar folk tycka att det här är en bra idé. Till och med Russell Brand gör YouTube-program där han förfasas över hur långt det har gått i Australien. Ja, alltså Russell Brand förfasas ju över hur... Han är som blir Trump-supporter dessutom, för att det kan ju knasa till sig så fruktansvärt. Och det är liksom... Jag har en bekant eller en vän som är från Venezuela, där man kan säga att socialismen inte direkt har hjälpt. Och han postade här om dagen om att vi borde ha... att det borde vara obligatorisk vaccinering för hela befolkningen idag. Och jag menar, och han flydde ändå från socialismen, och ändå vill de ha mer socialism. Mm. Hur går det sig ihop egentligen? Ja, alltså jag är bara imponerad över att de har ju en dålig track record redan i Australien med det här med aboriginerna, och nu så, det är de som inte vill bli vaccinerade eftersom de av någon mystisk anledning inte litar på staten, kanske för att de bedrev medicinska experiment på dem i typ 200 år eller vad det nu kan vara, men ändå liksom, och nu så börjar de jaga dem och round them up och skjutsa iväg dem till läger liksom. Spännande. Ja, det finns ju någonting i det här
Om vi återvänder till också det tyska perspektivet, men även då Australien, att det är jävligt olustigt i det här att man pekar ut en grupp människor, rätt eller fel, på grund av praktiska eller påhittade skäl eller liksom metafysiska skäl eller vad det är. Man pekar ut en grupp människor i samhället och så säger man att de här människorna, de är farliga. De här är samhällsfiender och därför så måste vi begränsa deras rättigheter. Det är ju mer man tänker på det, liksom jävligt oerhört egentligen i grund och botten. Och en av grejerna som den här okulta dödskulten sysslade med var väl att de drog igenom en lögn om sjukdom bland de här utsatta som de pekade ut som samhällets fiender, och därför de var tvungna att ta hand om dem. Det var väl en av de sakerna de använde. Ja, och moraliskt förfall och allt möjligt annat. Och... Jo, men just sjukdom var väl en av de grejerna som de drev på för att få vanligt folk att hjälpa till, för det var liksom för allas bästa att de här var sjukdomsbärande. Jag vill minnas att det svenska folkhälsoinstitutet hade en del rötter tillbaka i den sörjan. Den gamla hedliga institutet för rasbiologi i Uppsala. Herregud. Ja, nej, men det är ju som du säger, när vi vänder våra, alltså när man ser grannen som en fiende, det är då det börjar bli farligt i samhället. Och det är ju jävligt intressant att se. Och se det här ifrån Tyskland också, därför att det är ett jävligt stort land och det är jävligt mycket folk. Och det är liksom, det finns en dynamik i liksom hela det här folkhavet. Och när man då börjar släppa lös sådana här krafter liksom och utpeka vissa människor som folkets fiender. Jesus jävlar, alltså, vad sysslar ni med? Jag funderar på om man skulle skriva en debattartikel i någon av de stora tyska tidningarna liksom, och fråga just detta i egenskap av inflyttad observatör. Ja, alltså det är en vettig observation. Det är liksom, och det här görs ju också värre av den sociala medien. Ja. Ja. Det drivs ju extra hårt i detta. Ja, alltså sociala medier, återvänder vi till det där med liksom att folk inte har lärt sig att kommunicera. Folk är så jävla kantiga. Och det gäller alla faktiskt, för att från början så tyckte jag att det mest var liksom vänstern som bara liksom vräkte ur sig en massa dumheter utan att tänka liksom, och liksom tog billiga poäng utan någon saklig underbyggnad. Men på senare år så tycker jag fan att högern har börjat göra likadant, vilket smärtar mig eftersom vi faktiskt har bra argument. Men det är väl sånt som inträffar när man liksom avideologiserar hela högern och hela borgerligheten som Reinfeldt gjorde. Det är väl priset för det som vi betalar nu. Ja, inte bara det, utan det är också det att om man tittar på min egen utveckling, hur jag observerat politiken om åren från ung naiv, så var jag väldigt vänster. Och då var det ju så att det var alltid högersidan som ljög och var hycklare, och de sa lägre skatter och bla bla bla, och sen fuskade de alltid med grejer och liksom förrikade sig själva. Och sen så går det 15-20 år, och då har väl då vänstersidan som på den tiden försökte ha någon form av ideologi gett upp detta, och istället, ja, fuck it, vi gör samma sak där. Så kort sagt, i min personliga värld så känns det lite som att högersidan drog ner vänstersidan där, och sen så blev det på det ideologiska planet tvärtom, där vänstersidan släppte all form av verklighetsförankring, och nu har liksom de slitit ner mot meningsmotståndarna, för det går inte att argumentera med folk som inte är liksom kopplade till verkligheten. Då får man börja argumentera på andra sätt istället. Som sagt, åter till den sokratiska metoden. Få folk att börja argumentera med sig själva. Fråga dem varför, fråga dem hur det är tänkt att fungera. Be dem förklara detaljerna. Det är ofta då som folk börjar liksom tänka efter liksom och inse att allting kanske inte är fullt lika jävla enkelt som de först föreställde sig. Det gäller nog alla i samhället och kanske särskilt miljöpartister. Jag försöker vara lite mer avslappnad på senare tid. Jag har märkt att själv att jag har jag menar så att jag har blivit alldeles för stirrig, och jag måste lugna ner mig lite och försöka vara en bättre människa. Det är liksom en av mina stående mål med vardagen, men det är svårt alltså. Man vill gå på offensiven. Det är liksom det första man känner. Jag har gått in i någon form av liksom stoisk halvbuddhistisk position. Jaha, så intressant. Vad gör de nu? Nej, men det var väl inte så bra. Ja. Det är ingen idé att bli irriterad. För det löser inga problem, utan man blir bara också irriterad. Nu försöker vi få dem att tänka istället. Vi får se om det där funkar.
Ja, jag tror väl jag är fortfarande kvar i det här med fallet av att bli irriterad för att jag har barn och önskar att de ska leva i en bättre värld än vad jag ser framtiden som. Men så kommer det inte bli. Jo då. Jag skulle nog säga så här att en vacker dag så slår pendeln tillbaka. Och då är väl kanske risken att den slår tillbaka för mycket. Det är det som jag oroar mig. Alltså, hur långt håller man på att spänna den här bågsträngen egentligen förrän man släpper pilen? Och hur långt sticker pilen åt andra hållet? Och det är också oroväckande på många sätt. Om ett år kan Johan Forssell vara inrikesminister. Ja. Jag tänkte att vi kanske skulle avrunda med de glädjande orden och den konspirationsteorin. Och så tackar vi dig så tusen tack för att du ställde upp här igen. Alltid lika inspirerande och intressant att höra från dig varje gång. Och så hörs vi av, tänker jag, någon gång här framöver när vi får se lite hur det blir i Tyskland. Ja. Tack själva och på återhållande. Tack. Tack så jättemycket. Väldigt hyggligt att snackas. Tack för att ni har lyssnat på dagens podcast. Har ni frågor så kan ni mejla oss på skäggetpodcast@gmail.com eller lämna en kommentar i kommentarsfälten på till exempel YouTube, Facebook eller andra sociala plattformar. På återseende.